Inte nog. Nej, nog så väl, sa du. Är du tillfreds med resultatet nu då? Ja, jag är med. Kinnet vart då bra? Kinnet vart väldigt fint. Det var väldigt flott i sätet. Det gjorde väldigt gott arbete. Ja. Vi tar spegeln nog då. Nu är det där sista film på oss, nu tål man. Ja, jag var nog inte sista. Inte sista. Nej, det har du väl rätt. Men då drastofferna var gott, tror jag, kanske. Ja, det var det kunde. Då sa jag henne pissen så. Men han det. Ja. Ja. Ja, var det bra. Jag var med blod, du har dubbel civilitet, men du ser... Hon vandrar säkert på fram. Då flyttar han. Jag ska gå och äta på 45. Klockan 3.